Använd grafen, funktionen RI är lika med 9 minus x upphöjt till 2. Förlåt. Använd grafen och lös olikheterna. Så har vi, den här är y. Så det betyder y är större än 0. Så pratar vi om från där punkten. Om vi följer den till den punkten. Så. R är större än 0. Okej? Så i A där har vi x är större än negativ 3. Men mindre än 3. B. Det här betyder y är mindre än 0. Därför den här är y. Så har vi mindre än 0. Den här då. Så har vi x är mindre än negativ 3. Där. Alltså om jag ska fortsätta här. Och så har jag punkt där. Jag har punkt här. Alltså min x där är mindre än negativ 3. Det är samma sak här. Om jag fortsätter så. Så har jag x är större än 3. Så har vi x mindre än negativ 3. Eller x är större än negativ 3. Positiv 3.